Sattelumfeld. Ei, fa! Ei. Ah, jag trodde inte du skulle se ut sådär. Ah, det gjorde ont. Ja, det förstår jag. Vi kommer att göra det här borta sen också. Ja. Det står någon här borta. Ah! Ja. Nej, fan! Där tar sig Mona också. Aj. Du kan ta bort ljudet på bandet sen. Ja, vi får la se. Hoppas det går bra den här nu då. Shit. Ut! Försök hålla dig på banan. Eller på stenarna, eller vad man ska säga. Kom igen. Du är dum i huvudet. Få till. Tog. Tvättbräda så det heter duga. Kom igen nu. Nu är vi färdiga. Fan.